Jag tycker inte heller att man behöver vara orolig för att fråga hur barn och unga har det och hur de mår. Det är väldigt många vuxna som bekymrar sig för det och tänker att det kanske gör saken värre eller att den jag frågar blir ledsen av min fråga eller orolig av det eller så. Den risken är väldigt överdriven, ska jag säga. Hej och välkomna till Pedagogisk psykologi, en podd för dig som jobbar i skolan. Jag heter Anton Sjögren, är psykolog som jobbar i skolan och med mig sitter Erik Rova, också psykolog. Idag ska vi höra på en intervju med Anna Norlén, läggpsykolog, läggterapeut, rektor för Erika-stiftelsen och mycket annat som hon kommer att berätta mer om. Men det primära är att hon är väldigt, väldigt kunnig på området traumatiserade barn. Och vi ska prata lite om hur vi tar med oss den kunskapen in i en skolkontext. Vad behöver vi tänka på i skolan? Mycket, mycket bra. En titel, eller det är väl ingen titel, men något som inte nämns. Hon har tidigare varit din chef, eller hur? Ja, under en kort period. Det var hon som anställde mig när jag började jobba på Rädda Barnen. Men sen så bytte hon från att vara chef för behandlingsgruppen där till sin rektorstjänst på Erika-stiftelsen. Men vi hade en del att göra med varandra under tiden då jag jobbade på Rädda Barnen. Så. Just det, just det. Bra, nu ser vi fram emot den här intervjun. Ska vi köra igång? Det tycker jag. Mm. Hej och välkommen till Pedagogisk psykologi. Jag heter Anton Sjögren och idag pratar jag med Anna Norlén, psykolog, författare, utbildare och rektor på Erika-stiftelsen. Hej Anna! Hej, hej! Du glömde några titlar, fast du sa så många. Jag tänker att du ska få fylla på med alla titlar du har lust att fylla på med, för jag vet ju att de är en hel del. Skulle du kunna börja med det och berätta lite om dig själv och din bakgrund och alla titlar? Mm. Jag behöver inte fokusera så mycket på titlarna, men jag är psykoterapeut och verksamhetschef och doktorand också, om vi bara ska fylla på raden. Men i det här sammanhanget så är det väl mest intressant att jag är psykolog och psykoterapeut med inriktning på barn och unga, och jag har ägnat i princip hela mitt yrkesliv, som är ganska långt numera, till barn och unga som har varit med om svåra påfrestningar och trauma. Just. Kan du, om vi börjar där, för jag tänker att samtalet kommer handla om barn och unga och trauma. Du har ju, är ju bland annat bokaktuell, får man väl fortfarande säga. Den har kommit ganska nyligen, har du skrivit en bok som heter Barn, unga och trauma. Kan du berätta lite mer om den boken och vad var anledningen till att ni skrev den? Ja, men gärna. Den kom ut i maj 2019, så den är fortfarande ganska ny på Natur och kultur. Och den boken som heter Barn, unga och trauma, att uppmärksamma, förstå och hjälpa, den har jag skrivit tillsammans med två kollegor. Kerstin Almqvist som är professor i psykologi på Karlstad universitet, och Björn Tingberg som är sjuksköterska och har doktorerat på området våld mot barn. Mm. Upprinnelsen till den där boken är att jag och Kerstin och Björn har haft en kurs tillsammans i många år som heter just Barn och trauma. Som du har gått bland annat. Det har jag gjort, det stämmer bra. Och när vi har gjort den där kursen genom åren så har vi ju ägnat ganska mycket tid åt att kolla upp vad finns det för aktuell litteratur på området, vad finns det
som är skrivet på svenska och vad finns det internationellt? För den där kursen vänder sig till många olika yrkesgrupper, så att vi behöver liksom, ja, tillgång till kunskap som är både grundläggande men också fördjupande. Och då märkte vi ganska snart att det saknades som en bra grundbok eller en överblick av kunskapsfältet barn, unga och trauma. Hur barn och barns utveckling och hälsa påverkas av svåra påfrestningar och trauma. Och hur man kan förstå dem och märka att de finns och hur man kan hjälpa dem. Så då tänkte vi att den här boken behövs, den verkar inte finnas, och då kan ju vi faktiskt skriva den. Så det bestämde vi oss för, och sen har ju det tog ju det ganska mycket tid såklart att sammanfatta fältet. Men det vi har velat göra är just att skriva en grundbok som yrkesverksamma inom många olika fält ska kunna använda som en handbok eller läsa från perm till perm. Så vi har nog tänkt på sådana som jobbar med eller möter barn och unga i sitt jobb på olika ställen. Både pedagogiska verksamheter men kanske också på BUP eller socialtjänst eller habilitering eller ja, alla som möter barn och unga behöver ju, tänker jag, orientera sig kring det här temat. Precis. Men om vi tänker att vi tar den här podden också för att hjälpa till med den här orienteringen i ämnet. Om vi tänker att de som lyssnar på den här podden jobbar främst inom pedagogisk verksamhet, tror jag. Så om du för dem skulle beskriva, hur tar sig trauma uttryck hos barn? Hur ska man förstå det här? Vad är det man ska titta efter? Det där är en väldigt vanlig fråga och otroligt klurig att svara på. Därför att om det skulle vara lätt, då skulle jag kunna säga att håll utkik efter det här och här tecknet, så vet du vad problemet beror på. Om det är något som har hänt barnet eller om det är något annat. Men så enkelt är det ju förstås inte. Man kan säga att de tecken som vi människor, både barn och unga och vuxna, visar när vi har varit med om någonting svårt, när vi har drabbats av något svårt, det kan se väldigt likt ut andra sätt som vi, eller när vi uttrycker att vi har varit med om det är något annat som är problemet, så att säga. Om vi inte mår bra av något annat skäl. Så det enklaste svaret på det där skulle jag vilja säga är att man behöver lära känna den människan, det barnet eller den ungdomen som man möter och jobbar med, för att förstå vad det är som är problemet. Så är det egentligen alltid. Det som är krångligt med traumasymptom eller konsekvenser av trauma, det är att ibland så är det alldeles uppenbart att den man möter har varit med om någonting. Man kan märka att det är någon som är väldigt påverkad. Till exempel att den förändras väldigt hastigt. Om det är någon man känner sedan innan, så att säga. Men ibland så finns tecknen bara på insidan, så att säga. Och det kan vara ett barn eller en ungdom som till yttre fungerar ganska bra, eller till och med till synes väldigt bra. Men om man lär känna den här personen och börjar fråga om saker, så kan man få veta att det har hänt grejer som gör att man egentligen inom sig inte alls har det bra, så att säga. Så det finns inget jätteenkelt eller jättehjälpsamt svar på den där frågan. Utöver, tänker jag, det viktigaste man kan göra om man jobbar som pedagog till exempel i förskola eller skola, det är när man, om man blir bekymrad för ett barn eller en ungdom, att tänka att det kan hänga ihop med någonting som har hänt eller har hänt, som händer, som pågår eller har hänt i barnets omsorgsmiljö eller livsmiljö. Att det faktiskt kan vara problem som kan hänga ihop med att barnet har drabbats av någonting, blivit utsatt för något eller inte har fått tillräckligt god omsorg. Vi är ganska snabba att tänka att det är någonting med barnet som är tokigt, om barn och unga visar att de inte mår bra.
Men vi behöver också tänka lika mycket på att det kan vara någonting runt om barnet, så att säga. Och det kan, vilket inte alls är ovanligt, vara en kombination. Ett barn som har egna svårigheter och som har drabbats av något eller inte fått tillräckligt. Hur, vad skulle du säga, kan man prata med barn om svåra saker som har hänt? Vågar man fråga barn och vågar man lyssna till barn som kommer och kanske berättar om svåra saker? Det tänker jag egentligen det viktigaste man kan göra som vuxen för barn och unga som man möter. Att visa att man är nyfiken och vill försöka förstå hur de har det och hur de mår. Och det gäller ju också alltid, inte bara för barn och unga som har drabbats av något eller som har svårigheter. För visar man som vuxen att jag finns här för dig i något sammanhang, jag är nyfiken på dig, jag vill förstå hur du känner dig, hur du tycker och tänker om saker och ting. Då bjuder man ju liksom in till en kontakt. Och då finns det chans att barn börjar lita på en och att de vill berätta om svårigheter som de kanske behöver hjälp med. Jag tycker inte heller att man behöver vara orolig för att fråga hur barn och unga har det och hur de mår. Det är väldigt många vuxna som bekymrar sig för det och tänker att det kanske gör saken värre eller att den jag frågar blir ledsen av min fråga eller orolig av det eller så. Den risken är väldigt överdriven, ska jag säga. Jag tycker att det är en otroligt mycket större risk med att vi inte frågar hur barn och unga mår och har det. Vill de inte svara så gör de inte det. De allra flesta barn har bra strategier för att slippa svara eller undvika att svara. Det vanligaste är att de bara säger att de mår bra fast de inte gör det. För att de inte vet hur de ska säga, så att säga. Så då kanske man behöver vara lite ihärdig som vuxen om man ändå är orolig och inte blir lugnad, så att säga. Men det är väldigt ovanligt att, men jag har ju mött och jobbat mycket mer med utsatta, verkligen drabbade barn och unga. Jag har inte träffat någon som tycker att de har fått för mycket frågor eller som har tagit illa vid sig och mått sämre av att vuxna har brytt sig om dem och frågat hur de har det. Sen kan de ha fått träffa för många olika och inte fått prata klart. Och, det kan finnas olika problem med det där. Men jag har faktiskt inte träffat någon som har tyckt att de vuxna har brytt sig för mycket eller frågat för mycket, så att säga. Att det har varit problemet. Jättebra. Men jag tänker en väldigt viktig punkt att vara tydlig med. För precis som du säger så är det ju där en vanlig oro, kan jag tycka, i skolan, att man är rädd att göra någonting värre om man frågar. Men du är väldigt tydlig att den risken är helt underordnad vinsterna med att fråga. Det är såklart att det kan vara olika, och kan det finnas barn som har ett väldigt behov av integritet, men som sagt, då har de ofta sätt och strategier att förhålla sig till det. Jag brukar berätta om en tjej som jag träffade för många år sedan, som på olika sätt så kom det fram att hon hade varit drabbad av många olika svårigheter, och det fanns några vuxna runt henne, framförallt i skolan, som anade att hon inte hade det bra, men det tog tid innan det kom fram. Sen träffade jag henne när det var känt hur hon hade haft det, och så frågade jag henne, men tror du inte att det var någon i skolan som ändå undrar hur du hade det och sådär? Och då sa hon att jo då, jag tror faktiskt att jag är rätt säker på att min lärare var orolig för mig. För han frågade en gång, eller sa till mig en gång, att jag undrar hur du mår. Jag tycker att du verkar ledsen och ibland tänker att du kanske inte riktigt har det bra eller så. Hur är det med det? Och då sa hon, men då svarar jag bara att allt är bra. För jag blev så chockad av att han frågade. Och sen tänkte jag att nästa gång han frågar, då ska jag berätta hur det är. Men det var bara det att han frågade aldrig igen. Och så frågade jag henne, men hur ofta tycker du att vuxna ska fråga då? Vad hade du behövts? Vad är lagom? Och då sa hon att
ja, men 4-5 gånger i veckan kanske är lagom. Att vuxna frågar hur man har det. Kanske hon var lite extrem på den punkten. Ja. Men man kan också ta det som kvitto på att många barn vill att vi ska fråga. Ja, verkligen tankvärt. Och just det här att det kan behövas lite träning för att öppna sig för någon. Och ställa en fråga en gång, precis som det här illustrerar. Det kanske inte räcker för att man ska kunna samla sig och förstå att det faktiskt är någon som är villig. Nej, och det som det där exemplet visar är också att många barn som har varit med om svåra händelser eller är med om svårigheter, de har inte pratat med någon om det. Och Nej. Då vet de inte heller riktigt, de har inte tränat på att hitta några bra ord för att beskriva hur de har det och hur de känner sig. Mm. Och det är ju liksom en process i sig att komma fram till hur kan jag prata om det här, eller hur kan jag uttrycka mig om det här, och vilka ord kan jag använda, och kommer de vuxna att förstå. Så att därför så behöver man ju tänka att det inte heller är ett tillfälle när jag frågar eller ett tillfälle när vi pratar om det, utan det kanske är en liten serie av korta samtal innan vi har kommit fram till att förstå vad det handlar om. Och det tänker jag väl en annan svårighet på det här fältet, att alltså vi som jobbar eller de som jobbar i pedagogiska verksamheter kan ju få information som gör att de behöver ta kontakt med socialtjänst till exempel. Vi har anmälningsskyldighet. Men det är inte säkert att man får all den informationen vid ett tillfälle, utan det kanske är ett antal små samtal innan man har riktigt klart för sig vad det handlar om. Mm. Så att man vet vad man ska berätta för socialtjänsten att man är orolig för, så att säga. Ganska ofta har man ändå, i min erfarenhet, lite rådrum. Alltså det finns tid för att ha några få eller en liten samtalsserie. Det är inte så att man måste ta reda på allt direkt och omedelbart. Nej. Slå larm, så att säga. Det är klart att det finns sådana situationer också när det är bråttom. Men för det mesta så har vi lite tid på oss. Just det. Att återkomma och prata igen, ta stöd av sina kollegor också. Mm. Vad skulle du säga är särskilt viktigt för skolpersonal att tänka på i mötet med barn som vi antingen vet eller i alla fall misstänker är väldigt belastade eller har varit med om svåra saker? Mm. Att man är viktig. Att man har en stor möjlighet att bli en viktig vuxen. Genom det här som vi pratade om alldeles nyss, kanske att visa att man finns, att man är nyfiken, att man vill försöka förstå, att man finns kvar även om det inte är så lätt, att det kanske är svårt att förstå varann, att det kanske blir konflikter, att det kanske till och med blir bråk, att man hamnar på kant med varann, att man som vuxen då visar hur kan man göra för att komma igen från ett annat håll eller reparera någonting som inte har blivit bra. Det är en stor uppgift som vuxna i alla sammanhang kan fylla för barn. För barn och unga behöver träna på det. Mm. Det kan vi inte när vi föds. Hur vi kommer igen när vi har stött på en motgång. Hur vi hittar energi för att lösa problem på ett annat sätt. Eller hur vi kan reparera relationer eller situationer som går på tok. Eller som blir rent skadliga på något sätt. Och det kan vi inte förvänta oss att barn och unga ska lära sig genom att förstå. Utan det lär man sig genom att vara med om det. Mm. Och det sättet man är med om det är ju att någon visar en. Så här kan man göra. Så här kan vi tråckla oss fram i det här svåra. Så här kan vi testa. Så man behöver gå ganska nära. Och man behöver tänka att jag vill och jag kan bli en viktig person. Men det är en process det också. Mm. Det är inte alltid det går superlätt, så att säga. Nej. Har du några tankar på vad som ofta
barn som har varit med om många svåra saker eller är väldigt belastade har särskilt stort behov av ISK. Vi har pratat om det här med viktiga vuxna och nyfikna, lyssnande vuxna. Finns det något annat att tänka på att de här barnen behöver extra mycket i skolmiljön? Det är ju, jag tänker det där som vi nyss var inne på, är ju grunden till, alltså så bygger vi trygghet. Är man trygg i relation och trygg i miljön i en pedagogiskt sammanhang, får vi till det, då har vi egentligen gjort det viktigaste för de här barnen och alla andra. Och det är ju att man har förutsättningar för att faktiskt börja lära sig och utvecklas. Och utsatta barn eller barn som har drabbats av svårigheter, deras trygghet har ju fått sig en allvarlig törn. De allra flesta barn har ju med sig en grundtrygghet i sig själva när de börjar förskola och skola, som vi ganska lätt kan bygga vidare på i relation och miljö. Men har man dåliga erfarenheter med sig så behöver vi göra ett jobb kring det där, att barn ska känna sig trygga i relationerna och i den fysiska miljön så att de kan börja lära sig. Och det är själva trygghet är ju förutsättning för all inlärning och utveckling. Är man trygg, då växer också nyfikenheten hos oss människor. Och det är ju själva motorn i all inlärning. Att vi är nyfikna, att vi vill utforska och förstå saker. Så det är skälet, tänker jag, till att vi ska vara viktiga vuxna. Det är inte som man kan höra ibland att folk tror att vi förväntar oss att pedagoger ska vara socialarbetare eller sociologer eller psykologer. Det handlar inte om det, tänker jag, utan det handlar om att pedagoger behöver ha det här klart för sig, att bygger vi trygghet så har vi lagt grunden till hur inlärning och utveckling kan ske. Det går inte att hoppa över det. Det är ju ganska trösterikt att allting pekar ju samtidigt åt samma håll, även skolans grunduppdrag som just är att stödja barn och elevers utveckling mot målen. Där är ju också, visar också forskning att relationer är ju helt central i den uppgiften också. Så att egentligen så kan vi ju inte gå fel här. Utan Nej, på ett sätt och vis kan det se väldigt lätt ut. Goda relationer är, även hur svårt det än är, så är det i alla fall tydligt att goda relationer är centralt i många avseenden. Sen tänker jag på andra saker som pedagoger kanske kan ha nytta av att tänka på. Det är att ha varit med om svåra påfrestningar och levt med stress, eller att leva med stress och inte vara trygg i sin omsorgsmiljö, hemma till exempel, eller med sina kompisar, eller i skolmiljön, och att ha drabbats av trauma. Att det kan påverka koncentrationsförmåga, förmåga att fokusera. Det kan påverka minne, det kan påverka inlärningsförmåga, kort sagt. Och som vi var inne på förut, alltså man behöver ha klart för sig att den typen av svårigheter också kan hänga ihop med traumatisering och att barnet har varit med om någonting eller är med om någonting som är dåligt för det. Det behöver inte endast vara, så att säga, en utvecklingsavvikelse som har med en svårighet hos barnet att göra. Utan det kan se ut så, men det kan lika gärna hänga ihop med någonting som har drabbat barnet. Och det kan vara både och. Och då behöver man jobba på båda fronterna samtidigt. Alltså att se till att barnet blir mer tryggat och också får de anpassningar som man behöver. Jag tänker att vi ska skifta fokus så vi hinner med det också. Fråga lite om dina tankar kring att upptäcka barn som far illa på olika sätt. Ni skriver ju i er bok att skolan är en central arena för att upptäcka traumatiserade barn. För alla barn är där. Och det är någonting man hör väldigt mycket. Samtidigt vet vi ju att det är väldigt få barn som självmant berättar om svåra händelser för vuxna och i skolan och så. Det är ju ganska få procent. Jag vet inte, har du det i huvudet för någon sån här undersökning? Men det är inte en majoritet av barnen som,
som självmant Nej, alltså söker det? det vi vet är att de allra flesta barn som har varit utsatt för något svårt, de berättar, men de berättar inte för oss vuxna. Nej. Utan de berättar för en kompis eller för en partner. Väldigt få berättar för någon professionell, tyvärr. Så där har vi ju en stor utmaning och jag tänker att det hänger ihop med det relationella och att visa att man vill vara en viktig vuxen. Att signalera så tydligt vi kan att vi vet att barn kan vara med om svårigheter, att barn kan ha bekymmer av olika slag och hjälpa barn att se var kan man vända sig om man är med om något svårt eller varit med om något svårt. Att det finns hjälp att få och att man har många att välja på. Ja. Det tror jag vi kan försöka faktiskt berätta för barn och visa för barn att jag är en sån som man kan gå till om man behöver hjälp eller har varit med om någonting eller är med om något. Men det finns också andra på den här förskolan, skolan eller runt dig. Det finns ju viktiga vuxna i föreningar och grannar och släktingar och man har egentligen många att välja på. Men har man det svårt som människa så är det väldigt lätt att tro att man är ensam och att ingen ska förstå och att ingen kan hjälpa en. Så det behöver liksom vi uppmuntra barn. Och tala om också att det finns ställen man kan vända sig till där man kan vara anonym om man vill börja så. BRIS Tjejzonen och det finns ganska många ytor på nätet just där man faktiskt kan pröva sig fram. Går det här att berätta om? Vilka ord kan jag använda? Och det kan vara ett bra sätt att börja för många barn, även om vi ju önskar såklart att de ska våga be om hjälp till någon som kan vara närmare dem, så kan den där distansen kan vara nödvändig till att börja med. Ja. Vad är dina tankar om man ser inom barn- och ungdomspsykiatrin till exempel? Där har man ju sett att på mottagningar där man mer rutinmässigt börjar screena för svåra upplevelser, då ökar också upptäckten i hög utsträckning. Vad är dina tankar om att mer rutinmässigt screena barn för svåra händelser i skolan? Ja, men det man har börjat pröva i barnpsykiatrin och socialtjänsten och mödra- och barnhälsovården, det är att ställa rutinfrågor om erfarenheter av våld i olika former. Och då är det precis som du säger, då, i och med att man börjar fråga så signalerar man till folk att det här är vi medvetna om att det är ett problem som finns. Och då ökar chansen att de som är ute för det faktiskt klarar att tala om det. Jag tänker att man definitivt kan, och det sker på en del håll, börjar ske på en del håll i landet, att man i elevhälsosamtalen tar upp den här frågan med barn och unga. Och det är ju lätt att säga att man ska göra det, och viktigt. Men jag tror att man behöver ha klart för sig att det kräver en del att börja med den typen av rutinfrågor. Till exempel så behöver ju den som ska ställa frågan, eller de som ska ställa frågan, känna sig trygga med det. Så att de gör det på ett sätt där de, vad ska jag säga, där man kan ställa frågan på ett sätt så att man visar att jag är beredd att höra svaret. Och det betyder att dels så måste jag ordna situationen när jag ställer frågan så att det faktiskt är möjligt att svara ärligt. Kan inte fråga barn om det hur som helst, så att säga. Till exempel inte när deras vårdnadshavare är med. För det kan vara så att det är de som är källan till problemet. Utan då behöver vi fråga barn och unga på ett sätt där de kan svara utan att behöva ta hänsyn till sina föräldrar eller omsorgspersoner. I en enkät eller i ett enskilt samtal. Man behöver också veta vad man ska göra om någon börjar berätta om något svårt. Hur ska jag ta emot det? Hur kan jag lyssna? Vilka ord kan jag använda? Hur kan jag fråga vidare? Hur kan jag liksom samla in information så att det blir bra för den som berättar
och materialet blir användbart för att gå vidare med, så att säga. Så att man inte påverkar berättelsen för mycket, men det viktigaste är att ta emot den. Och sen behöver man känna att man har stöd, framförallt hos ledning men också hos kollegor. För det är inte alltid så att man får ett väldigt klart och tydligt svar kanske, utan det kanske är diffust, det kanske är svårt att förstå vad menar det här barnet eller ungdomen egentligen, vad är det jag har fått för berättelse. Då behöver jag stämma av det med min chef och mina kollegor. Då behöver jag ha sanktionerat från dem att det här är något som vi ska prata med barn om. Så att vi kan stötta varandra i det. Och sen om man kommer till att man ska göra en anmälan till socialtjänst till exempel. Vad har vi för rutiner för det? Och där är det ju så att ganska många kanske tycker att det är obehagligt. Man kan vara rädd för att, vad leder det till för det här barnet? Vad leder det till för mig? Kommer jag att bli hotad eller kommer det att bli obehagligt på något sätt? Så där behöver man också ha mycket stöd av framförallt ledningen. Mm. För att kunna göra det på ett sätt som även om man är skyldig att göra det, så ska man känna sig trygg. Så det krävs liksom en ganska mycket kunskap innan man implementerar sådana där rutinfrågor. Mm. Men det ska vi inte se som något hinder. Det är ju också en möjlighet att göra det bättre för dem vi finns till för. Och jag ska inte säga att det där kanske är en rolig arbetsuppgift. Även om jag tycker det, så kan jag förstå att inte alla andra tycker det. Men det är alltid spännande att lära sig nytt ju, eller hur? Så är det. Mm. Men om man är då, till exempel elevhälsopersonal, pedagoger är kanske nyfikna vuxna, det kanske inte är pedagogisk personal som i sådana fall skulle ställa rutinmässiga frågor. Men man till exempel är skolsköterska och skulle vilja bli bättre på att ställa sådana här frågor i hälsosamtal till exempel. Vad kan du tipsa om för resurser eller vad man ska använda för frågor? Hur blir man bättre på det här? Hur skaffar man sig rätt kunskap som du pratar om? Ja, men man kan ju börja med att läsa vår bok. Ja. Och sen finns det många andra resurser. Barnafrid som är ett nationellt kunskapscentrum. Brottsoffermyndigheten har en bra hemsida som heter Jag vill veta. Mm. BRIS har information, Rädda barnen. Det finns många som jobbar med barnrättsfrågor som har tagit fram bra stöd till professionella kring hur man bättre kan fånga upp barn som har drabbats av olika typer av övergrepp och våld eller där man är orolig. Allmänna barnhuset har också material man kan beställa och ta del av. Så det finns mycket. Så det tänker jag att det kan man liksom surfa runt lite och kolla på. Och sen tänker jag att man ska ta en diskussion med sina kollegor och sin ledning kring hur kan vi förbättra oss kring det här området. Det har ju länge varit ett utvecklingsområde inom olika verksamheter för barn och unga. Och nu sen barnkonventionen är integrerad i vår lag så har vi ytterligare ett incitament till att se till att barn får det skydd som de har rätt till och att de får stöd att utöva sina rättigheter. Det vill säga till exempel att berätta vad de behöver. Så det finns många ställen så att säga, där man kan ta stöd. Jättebra. Sammanfattningsvis så får man säga att när vi pratar så tänker jag att det viktigaste som du säger är för att möta de här barnen att vi är nyfikna, att vi lyssnar, att vi bygger trygga relationer så barn vågar berätta. I så stor utsträckning som precis möjligt. Det som alla behöver. Men de här barnen behöver det ännu mer. Och sen tänker jag på om man ska sammanfatta något så tänker jag när vi möter barn som har svårigheter i förskola och skola eller pedagogiska sammanhang så tror jag att vi har blivit bättre, och det var nödvändigt, att vi har blivit bättre på att tänka, kan det vara någon utvecklingsavvikelse, något funktionshinder, något problem som det här barnet har. Och det ska vi fortsätta att bli bättre på.
Och samtidigt så behöver vi tänka att de här problemen som jag ser, kan de hänga ihop med någonting som barnet har varit med om eller som barnet är med om? Mm. Och kan det vara en kombination? För det vet vi också idag, att barn som har neuropsykiatriska funktionsvariationer eller utvecklingsavvikelser, vad vi nu vill kalla det, det är en grupp barn som löper ökad risk att drabbas av till exempel barnmisshandel. Så det här att det är en kombination är inte så ovanligt. Så det behöver vi också, liksom, vi måste klara att ha båda de tankarna i huvudet samtidigt. Mm. Sen betyder den här kunskapen inte alls såklart att alla som har de här diagnoserna är utsatta. Men det är en ökad risk, det är en riskgrupp. Mm. Och det tycker jag är en kunskap som vi behöver bli bättre på att föra fram, vi som är psykologer till exempel. Jättebra. Och vill man veta ännu mer om det här så kan man som sagt bland annat läsa er bok. Det kommer flera fina traumaböcker på slutet. Ja, absolut. Det är väldigt kul att se att det finns mycket bra skrivet på svenska nu om detta. Men er bok är jättefin. Jag hade stor behållning när jag läste den. Och sen så utbildar du som sagt på en kurs också om barn, unga och trauma. Det kan ju också vara någonting. Som även vänder sig till pedagoger, och där vi har haft flera pedagoger som har gått och som i alla fall har återkopplat till oss att de är väldigt nöjda och haft nytta av det. Även elevhälsopersonal som har gått den kursen. Så det kan vi också flagga för. Och du nämnde några olika resurser. Vi skulle kunna lägga upp det som länkar också i anslutning till det här avsnittet när vi publicerar det. Bra idé. Tack så jättemycket, Anna, för att du tog dig tid att prata med mig idag. Det var jätteintressant. Tack själv. Tack för det, Anna Norlén och Anton Sjögren. Jag tycker att det där var jätteintressant att lyssna på. Det är ett viktigt ämne, men det är också bra att få det till, vad ska man säga, till vårt i skolans. Eller hur? Det är inte helt lätt. Vad blir vår roll i det här? Ni pratar om när det handlar om screening, när det handlar om upptäckt, när det handlar om möjligheten att vara en viktig vuxen. Jättebra. Är det någonting som du tänker att det här var särskilt viktigt i den här intervjun? Nej, men jag tycker rent allmänt när vi pratar om det här området att just vikten av vad skolan gör, inte som specifika traumaåtgärder, men vikten för barn som har varit med om svåra saker att ha tillgång till viktiga, trygga vuxna är så central, och det är ingenting som man kan lägga över på någon annan, utan det är en helt central roll för skolan, och jag tycker att vi fick fram det i intervjun. Jag tänker att ofta tycker jag att det kan uppstå en osäkerhet. Vi har en pedagog, en skolpersonal som har blivit anförtrodd, ett barn anförtro sig till den här personalen, eller personalen har fått veta saker och fatta misstankar. Då är det ju lätt att som personal komma till elevhälsan, och det är jättebra att man gör det. Men här blir det ju viktigt att, och jag tänker att ni berör det på ett bra sätt, här blir det jätteviktigt att tillsammans hitta en väg framåt. Ibland kan det kännas som att jag vill lämna över det här till kuratorn, till skolpsykologen eller så. Och så kanske man gör det, och så hamnar barnet i skolpsykologens rum, och då visar det sig att den vill inte alls prata med skolpsykologen om det här. Den har ett förtroende, den har en relation till den här läraren, och då är det mycket bättre att elevhälsans roll kan vara att trygga den här läraren, att hjälpa den här läraren, att avlasta den här läraren och på något sätt finnas med där på det sättet. Det är en erfarenhet som jag har. Kan du känna igen dig i det? Ja, absolut. Och jag tror en del av det är just att det saknas för många kunskap om det här från grundutbildningen, och man kanske inte har fått någon vidareutbildning kring det heller.
Och då är det ganska naturligt att man blir osäker. Och men tänk om jag säger fel, tar barnet skada av att berätta om det här och sådär. Så att jag tänker att det inte är av någon illvilja man vill lämna ifrån sig, utan just precis, att man blir osäker. Och då kan man ju bli passiv, och då kan ju det signalera till barnet att det här vill inte jag prata med dig om. Precis. Och då kan det ju bli, det är liksom den passiviteten som kan bli negativ snarare än medan passiviteten är ett uttryck för att jag är så mån om att det här ska bli rätt. Precis. Minns du när vi var i Vellinge? Ja. Det är ett par år sedan vi utbildade förskole- och skolpersonal kring traumakunskap och bemötande i skola och förskola. Då var det en i personalen som kom fram efter utbildningen och uttryckte någon slags lättnad. Att ja, men då är det det här jag ska göra. Det här kan jag ju. Det här, vad bra, vad skönt. Är det det här jag ska göra? Ja, och det tyckte jag var jättebra återkoppling för en sån insats. Det är väl det där det handlar om. Att få fatt i vad man kan göra, men också känna trygghet i att det här är faktiskt sånt som jag kan. Mm, absolut. Nej, men och det tänker jag är väl också någonting att ta med sig. Det är ju inte så mycket specialgrejer vi behöver göra för det här, utan om vi gör det som alla barn behöver, trygghet och trygga relationer och en trygg miljö, men vi behöver vara extra vaksamma och anstränga oss extra mycket kanske för de barn som har varit med om svåra saker, men behoven är ju för skolans del det vi redan gör. Nästa vecka då är vi tillbaka med ett nytt avsnitt, en ny intervju. Vill du höra av dig till oss, ställa en fråga, komma med ett tips, ett förslag, mejla gärna till podcast@pedagogiskpsykologi.se. Ha det så fint, så hörs vi snart igen. Hej!